sker här nu, alltså att vi har en liten valvaka här på Hotel Rex i San Francisco. Där sitter Martin Persson. Vi njuter av det vi tycker är allra, allra trevligast när vi, att titta på, det vill säga det amerikanska primärvalen. Presidentvalet är lika trevligt, men primärvalen är roligare nästan. Skulle du kunna ge dig in i politiken? Ja, absolut. Men i Sverige behöver du ge dig in, och det är för tråkigt. Man kanske skulle kunna göra svensk politik intressant igen. Vad ska du jobba med för verktyg? Skulle göra det roligt. Ja. Så trevligt att vara på mina valvaker. Bra, bra snittar. Men det är ju bara valvaker. Bra snittar, bra bland CDs. Bra blandning på gästerna. Vem skulle bli din utrikesminister? Uffe Ekberg. Det är viktigt att gå ut mycket. Skulle vara en av mina... Ha roligt. Tänk dig när du kommer upp på podiet och hela Sverige lyssnar. Det är viktigt att gå ut mycket. Det är så vi brygger över problemen i samhället. Med min statssekreterare. Ja, det kanske är jag. Nej. Nah. Någon som gillar lite mer att gå ut. Pontus Gårdinger. Min statssekreterare Pontus Gårdinger. Vad är det så här? Han ramlar över bordet inne på Hell's Kitchen klockan 5. Vad är problemet? Han är ute och knyter nya kontakter. Pontus Gårdinger går och åker till Palestina imorgon. Låt honom vara. Klart han vill festa innan han åker. Han måste kunna sova på dagen.